Jag ska gå igenom lite vad nya produkter. Det kommer att starta där nästan där Magnus slutade med vårt anläggningscement. Vi har ju nu som sagt provtillverkat det här i Slite under ett och ett halvt år och gjort en hel del tester på betongen för att se att vi har den goda beständigheten i cementet som vi ska förvänta oss av ett anläggningscement. Allting ser väldigt bra ut. Sammansättningsmässigt så håller vi oss till den gamla anläggningscementet, men vi byter ut en del av klinkern mot flygaska, ungefär 15%. Och sen har vi även då en andel med kalksten, strax under 5%. Så att, vi ändrade från en CM1-cement till en CM2 med en relativt hög flygaskeandel. Fortsatt prestandamässigt så är det ju en lågalkalisk cement. Den är sulfatresistent och den har en värmeutveckling som ligger på relativt lågt då på för tyngre anläggningar. Som Magnus också sa så får vi bara testat cementet vi tillverkade i Slite här om dagen. Så är ambitionen att under vintern och våren här att vi kommer ut till en hel del av våra kunder och testar detta i större skala och ser att det verkligen fungerar i er större skala än vad vi har gjort på labb och på andra försök. Slutet på kvartal 3, början på kvartal 4 så hoppas vi att vi har det på depå. Sen den nästa stora nyhet är naturligtvis bascement i Skövde. Vi har gjort en hel del läxor att lära från Slite där vi nu har kört bascement under en period. Vi har hittat hur vi ska producera det här på ett vettigt sätt. Vi har en del logistik att lösa här med Skövde också, men sen kommer vi att ta cementet där också. Som sagt, på sikt fasa ut byggcementen. Ett stort försök planeras här under våren och sen behöver vi göra en del tester för att se att vi har en produkt som är likvärdig den bascementet som vi har från Slite. Multisemen, ja. Här har vi då lyckats ta tillvara på någonting som heter CKD som vi blandar med cement. CKD det är alltså cement kiln dust. En biprodukt vi får när vi tillverkar cementet eller klinkern. Genom att blanda det med cement så får vi en väldigt stabil och bra produkt som är jättebra för just markstabilisering. Mikael Dellhammar kommer att berätta mycket mer för er som är riktigt intresserade av detta eftermiddag ett av de här miniseminarierna. Och vilka fördelar vi har med detta jämfört med till exempel KC-blandningar. Alla de här produktutvecklingarna gör vi för att på något sätt stödja vår nollvision på olika sätt. Och var ligger vi då i vår nollvision? Ni har säkert sett den här kurvan tidigare. Vi har delat in den i fem olika steg, fem olika ämnesområden kan man säga, vad vi jobbar med. Och den första är energieffektivitet. Och där har vi prognostiserat att det är ett ganska litet bidrag, att vi har gjort väldigt mycket på den här punkten tidigare, framförallt när vi gick från våt process till torr process. Men det finns en del vi faktiskt kan göra här också och under ett par år nu så har vi jobbat väldigt fokuserat på att titta på åtgärder i produktion och även i inköp och när vi gör nya projekt för investeringar för att se hur vi kan minska elförbrukningen energimässigt. Och vi har nu kommit så långt så att vi har minskat 3% av den energi som vi konsumerar i el, vilket motsvarar 12 miljoner kilowattimmar. Eller räknar vi om det till villor med direktverkande el så är det årsförbrukningen för 500 villor. Och det är också ett led i nollvisionen, minska elkonsumtionen. Och i dagsläget har vi nått motsvarande 500 villor på årsbasis. En bra siffra. Bränslen naturligtvis. Det är en jätteviktig bit för oss. Vad värmer vi ugnar med? Vi siktar mot allt högre andelar alternativa bränslen och därmed också vill vi få in betydligt mer biobränsle. Anders, du får den stora pucken här sen att redogöra för allt det. Produktutvecklingen leder ju stort sett i dagsläget till att minska klinkerandelen i cement. Det är ju egentligen vår primära koldioxidutsläpp. Det kommer ifrån när vi driver ut koldioxiden ur kalkstenen i kalcineringen i våra ugnar. Det kommer vi inte ifrån. Men däremot det vi kan göra det är att tillsätta alternativa material. Vi satsar ju på flygaska.
både i bascementet och i anläggningscementet. Den minskningen av koldioxid det medför det är att man säger, bascementet där sa vi att vi minskar ungefär 8% koldioxid jämfört med bygg. När det gäller anläggningscementet, när vi stoppar in flygaska så reducerar vi koldioxidutsläppen med ungefär 20%. Så det blir betydande minskningar på CO2-avtrycket. Slaggen som Magnus var inne på också, det är också en sån här sak som bidrar att produktionen kan minska koldioxidutsläppen. Slaggen innehåller ju en del kalksten där stålindustrin redan har drivit av en hel del koldioxid. Då. Och kan vi då nyttja det som ett råmaterial så är det ju alldeles utmärkt både för, ur miljösynpunkt och ur deponisynpunkt. Ni som var med för något år sedan kunde vara med och lyssna på när vi pratade om karbonatiseringen. Vad som händer i betongen. Att vi nu hade kvantifierat hur mycket koldioxid de facto som tas tillbaka in i betongen. 300 000 ton per år kom man fram till i Lund. Det var ju Katja Frid som var här och berättade om det. Den här arbetet har gjort lite ringar på vattnet. Man har gjort en liknande studie i Norge. Kommit fram till siffror som stödjer det här. Arbetar också något så pass långt så att man nu på Europanivå diskuterar hur vi kan arbeta in de här siffrorna, volymerna i PCR eller EPD, alltså hur vi miljödeklarerar både produkten cement eller produkten betong eller både vad det gäller anläggning och färdigbetong. Så det här arbetet det kommer att fortsätta en bit till på flera nivåer. Vårt sista och femte steg det är ju då det här med CCS. Det tar ju en väldigt stor andel i anspråk här på vår kurva. Och det är också en sån sak som är ett stort tekniksprång som vi känner att det måste tas. Det är tekniken som sådan stöds av både på lokal nivå eller svensk nivå vad det gäller Naturvårdsverkets färdplan för 2050. Hur ska Sverige nå ner med koldioxidutsläppen? Man räknar med att industrin, både vad gäller cement eller annan svensk basindustri, behöver någon typ av annan möjlighet att ta hand om koldioxid, åtminstone på kort sikt. När kort sikt kanske handlar om 20-30 år eller någonting i den stilen. Vi tror att det här är någonting för oss också. Och vi håller på att titta väldigt mycket på vad det här kan betyda för oss. Och i vårt norska systerbolags anläggning i Brevik, där har vi byggt en anläggning där teknikleverantörer kan komma och prova sin teknik för att avskilja koldioxid från våra rökgaser. Fyra olika teknikleverantörer har varit där i omgångar och kommer att fortsätta under något år till att testa och finslipa sina tekniker. Resultaten hittills har varit väldigt positiva. Man har haft hög verkningsgrad, man har kunnat plocka ut väldigt mycket koldioxid i förhållande till det som finns i rökgasen. Och man har också kunnat göra det till ett relativt man ska säga, ekonomisk synpunkt. Alltså man tänker hur mycket energi går åt för att ta ut den här koldioxiden. Ett väldigt lyckat projekt så här långt. Det är den första anläggningen i världen som testar på den här skalan på att avskilja från en cementverksamhet. Annars får man säga att petroleumindustrin och kanske då naturgasfälten har varit föregångsledande på det här. Men vad det gäller cementindustri så ligger vi väldigt bra till här. Som Magnus sa så har vi då också i ett mindre försök algodling i Degerhamn. Det har en väldigt stor potential och en viktig faktor i det här det är faktiskt att det är väldigt svårt för oss att hitta en del bränslen, framförallt biobränslen med högt energivärde. Alger är en sådan. Och kan vi växla upp det här i storlek så kan det vara en väldigt trevlig lösning för oss. Tror vi då på det här? Är det möjligt eller är det ens realistiskt här hos oss? Tittar vi omkring i vår omvärld så kan man konstatera att det är ont om riktigt stora anläggningar i världen på det här. Men de börjar komma. I Kanada har man byggt ett stort kraftverk, kolkraftverk, där man har integrerat det här med CCS-teknik. Så att 90% av den koldioxiden som bildas i det här går direkt ner i ett borrhål ute i havet. Så att det är tanken, liksom, där har man tagit med det här från början.
Och i England kommer man under 2015-2016 starta ett kolkraftverk och ett gasdrivet kraftverk på samma sätt. Integrerad CCS-teknik där all koldioxid ska avskiljas och pumpas ner i ett borrhål ute till havs. Så tekniken börjar bli väl etablerad. Man börjar tillåta det här på olika håll och ger legitimitet. Ni som en del har säkert läst att man i Tyskland hade stora protester mot att göra det här på land. Land är fortfarande lite no-no, det gör man inte. Men till havs så finns det en betydligt större acceptans. Vi har varit med i ett projekt som heter Buster tillsammans med annan svensk basindustri för att se vad förutsättningarna finns i svenskt territorium. Ute i Östersjön finns det en geologisk formation som heter Dalder. Där skulle det definitivt vara möjligt att pumpa ner koldioxid. Naturligtvis finns det en hel del tekniska lösningar som måste till innan och kanske ännu mer att få till det rent juridiska och tillståndsmässiga att innan man kan börja pumpa ner. Men det börjar röra på sig. Det finns andra projekt än det som vi är direkt inblandade i. Akademin och våra högskolor håller på att titta på detta också och man har faktiskt redan lämnat in en ansökan till Energimyndigheten om att få provlagra en 100 000 ton koldioxid om 4-5-6 år. Så att det är tekniker som börjar komma. Så jag tänkte egentligen avslutningsvis bara säga att vi har vår nollvision. Vi jobbar ganska effektivt och väldigt intensivt i flera av dessa. Mest intensivt har det kanske varit just nu på att få ut våra nya produkter, anläggningscement FA. Men även de andra områdena här jobbar vi väldigt intensivt i. Nu ska jag lämna över ordet till Anders som ska få lotsa er genom punkten alternativa bränslen.